Hej och god dag gott folk. Jag är på jättebra humör därför att jag trodde, jag blev inbjuden av min kompis Henrik Berg att gå och se Fröken Julie på Dramaten med Marie Göransson. Och så var jag såhär, Fröken Julie, många ska man börja se jävla Fröken Julie? Och så med Marie Göransson, då ska det vara så att en äldre kvinna gör Fröken Julie. Och så var det såhär, vad kan vara intressant med det då? Är väl, ska hon spela henne som ung eller ska hon spela henne som gammal? Eller ska hon spela att liksom, det kvittar vilken ålder man har, det känslorna går att spela vilken ålder som helst. Sen, när jag hade känt alla de känslorna, så gick jag in och tittade på Dramaten och insåg att det är Marie-Louise Ekman som sätter upp den. Och hon har gjort ett, det handlar inte alls om Fröken Julie, det handlar om en liten teatergrupp som har spelat 1000 föreställningar av Fröken Julie och nu ska få sätta upp den på riktigt teaterscen. För de har varit en sån här, du vet, kultur i vården-grupp, tänker jag. Plötsligt är allting väldigt intressant. Medverkande med Göransson som är fantastisk, som är en sån där, japp, kom in, läs telefonkatalogen. Yes, bra. Christer Henriksson, fantastisk. Per Svensson, hur rolig som helst. Så det här borgerna får bli någonting suveränt. Jag har tittat lite på scenografin och bilder, vänta. Okej, här kommer, nej, affisch. Och nu. Va? Snyggt. Intressant. Förhoppningsvis vansinnigt roligt. Jag har liksom, jag har inte varit på Dramaten på väldigt länge. Jag har velat se kabaré. Och sen har jag liksom inte riktigt haft något koll på vad som går. Jag tittar lite på vad som går eller kommer att gå på Dramaten. Macbeth av Jens Olin och Hannes Meidahl vill jag se. Den verkar intressant. Sen Alket. Ja, så det är liksom, den här vill jag se. Dekadans, kanske inte. Den omättliga vägen, sista minuten, den föreställer några ultimata scener. Där handlar om vad skådespelare skulle vilja spela om det. Ja, kanske. Det låter mer som projekt allting. Eller ja, det där. Som ett liksom Dr. Glass, en ljudpromenad. Kanske inte. Parkour. Nej. Visserligen Örjan Andersson regisserat. Men Fröken Julie låter intressant. Där är en kul affisch. Härskartekniken spelas digitalt i klassrummet. Så jag vet inte. Fröken Julie. Nej, Linje Lusta. Och jag är sådär. Har jag sett den här uppsättningen eller inte? Jag kollar på min blogg och jag har inte sett den här. Jag känner lite så här att nu ska vi se vem som har regisserat för. Är det Stefan Larsson? Ja. Så är jag inte sådär jättesugen. För det känns som, ja, att det hela tiden bara är en jävla massa kameror på scenen. Vilket gör att jag blev lite osugen på den. Liv, död, sex, pop. En dansant dockuföreställning i regi. Och koreografen Tove Salin. Ja. Liv Strömqvist, absolut. Mellanförskapet, en monolog om att två fötter. Att ha fötterna i två världar men inte känna sig hemma någonstans. Nattharberget, Gorki, Solitär. Norén, Sufflören är fantastisk, men har sett den. Sårad ängel. Det är inte mycket som hoppar. Dramatens repertoar känns lite som när man ska gå på, gud vad heter ni, inte scenskolan utan i Stockholm. Folk läser scenografi och kostym och alltihopa. När eleverna gör sina egna uppsättningar känns det lite så här, så att man sitter där, den låter intressant, den låter intressant. Vet inte om jag ska säga splittrad, men det känns lite. Desperat, nej. Slänger ut det där, hitåt, ditåt, upp. Jag får liksom ingen, ingen image, ingen bild, ingen. Och det kanske är samma sak på Stadsteatern, jag vet inte, jag ska kolla där. Men det känns så där. Dramaten för mig har varit liksom robust teater, klassiker, satt upp saker, bla bla bla. Och nu känns det lite så här som att nu försöker vi modernisera det här. Vilket kanske är bra. Känns lite som att Nationalmuseet har slängt ut konst för att se
Vad gör folk som går på konsthögskolan just nu? Jag menar inte att det är så, det är bara bilden jag får, att det känns som att det är mycket nytt och jag inte känner igen mycket. Eller kanske bara sättet de presenterar det, jag vet inte. Det är inte så här, wow, det här, eller wow, det här, utan det är liksom, det är inte Gauguin, Matisse, utan det är Ann-Sofie Pettersson Karlsson och Jonas Heimdahl Puttrick. Och man är så här, vad är det här för människor? Vad är det här för uppsättningar? På onsdag ska jag och Majsan gå och se Kulla Gulla. Nu är jag på Kulturhuset Stadsteatern, eller ganska besvärliga hemsida. Här hade det varit väldigt kul om det stod vem som hade skrivit det. Vem är det? Vem, vad är det? Är det soppteater? Vad är det för någonting? Mammorna av vem? Man måste liksom gå in hela tiden. Vilket gör att man, det där är soppteater vet jag. Så jag utgår plötsligt från att 90% är soppteatern, för de har mycket mer, det händer mycket mer på soppteatern än vad det händer på Kulturhusets stora scener. Tiden i vårt hem låter som Norén, ska vi titta? Ska vi se, ja, Norén. Så, förlåt om jag har varit lite gnällig, men jag tycker att det är lite jobbigt när teater liksom inte är lättillgänglig, när det inte är sådär, jag vill kunna titta. När den inte är säljande, när ingen har tänkt på att det här ska vi sälja, det här ska hoppa ut, vi ska få folk att vilja se det här, utan istället är det så här, jag vill gå på teater, vad finns det? Jag måste leta. Jag menar, jag älskar Tennessee Williams till exempel, jag vet att Linje Lusta ska gå på Dramaten, men det skulle också kunna, någon av de här pjäserna skulle kunna vara någonting av honom som är översatt, som jag inte har en aning om, utan jag måste gå in på allting hela tiden. Gud vad gnällig jag är. Marie-Louise Ekman. Jag tänkte att jag skulle säga också att jag kände mig lite begeistrad över kvällens föreställning. För att det här med teater i teater och teater om teater. För att en av mina favorituppsättningar som dock var på Stockholms stadsteater var Paraplyen i Cherbu, som handlar om en liten amatörteatergrupp i en liten by, tror jag. Eller var det min egen fantasi som satte upp musikalen Paraplyen i Cherbu, som egentligen är en film som är absolut, den var sådär, du vet, berörande. Man satt bara och, jag var berörd. Jag vet inte om jag kommer att bli berörd ikväll, men jag kommer säkert att skratta. Hej och hå, nu är jag i Modgallerian och väntar på min kompis Johan. Vi står framför en restaurang som heter Shushu, som jag tror ska vara vegansk. De använder liksom inte säga ordet vegansk någonstans. Det står grön, jag vet inte riktigt. Om det är politiskt, kanske bara. Här är restaurangen i Modgallerian och här kommer Johan Rudebeck. Direkt ifrån, på pricken! Nej, ja, nu slog de. Snacka om på pricken! Klockan är 5 och vi ska äta buffé. Mumsi, mumsi, mumsi. Allt här är mitt, allt är mitt, bara jag! Folk. När vi hade tagit mycket sallad som det var, då visade det sig också att det ingår varmrätter i buffén. Det var liksom ett halvdussin varmrätter. Lasagne och grytor. Tyst med dig. Din favorit hittills? För det är för att se Skagenröran. Så god. Men se fram emot Bœuf bourguignon. Nej, viltskaven med cashew. Kött. Cashewkött. Låt så jävla gott. Så, det här var så gott. Jag är med. Nu är det så här, nu äter jag bara på ren, nu är det ren vilja bara. Okej, folk, det här är du i Stockholm och är vegan, så är det här verkligen att rekommendera. Helt fantastiskt bara. Alltså jag blir helt galet för den här röken. Men det måste vara hummus. Tredje gången som Johan tar om nu, han är helt besatt av hummusen. Skagenröran som är vegansk, den här underbara, och det finns också en jättegod cesarsallad. Nej, jag är inte cesarsalladen. Jag äter utav. Kakor,
pizzaslicer. Johan håller på, han, vi har betalat nu, ska gå. Johan bara får se menyn, vad som fanns. Och det finns ju mycket som helst här. Och jag sitter och dreglar trots att jag ätit betydligt mer än vad jag borde. Jag ser det mätt så jag skulle behöva magpumpas. En magpumpning, jag skulle se fram emot en magpumpning nästan. Kanske inte. En liten promenad till Dramaten kanske räcker. En liten promenad till Dramaten. Ja. Kultur smälter maten. Ah, du ser, du rimmar, du är en rappare. I know. Du är så hood så det är inte klokt. Dramaten. Vad är din favoritföreställning du har sett på Dramaten? Svara mig nu. Mästaren Margarita. Ah, på 80-talet. Ja. Oh, jag såg Mästaren Margarita på 20-talet och tyckte jättemycket om det. 20-talet? Ja, okay. Ja, men nu, efter, nu 2020-talet. Nej, 2010-talet. Jag såg den på mitten, slutet på 80-talet tror jag. Fantastisk uppsättning. Och vad var det näst bästa du har sett här? Det är mycket svårare, eller hur? Ja. Jag har sett en del bra saker här, så att... Det läskiga att jag kommer inte ihåg om jag har sett Margareta Krook i Gertrude Stein live eller om det är bara tv-serien som hör. Jag har bara sett tv-serien. Och så har jag sett den. Ja, där är Margareta Krook. Hon är ju varm så det är live. Hon är varm. Ser du fram emot den här föreställningen? Ja, för jag har ingen aning vad det är för någonting så det ska bli jättekul. Fröken Julie. Jag ska nu se Joakim Bergman som ska gå och se Fröken Julie. Det här är meta. Ja, det här är meta. Det här är väldigt meta. Gud vad trevligt. Där får du lukta sprit. Sprit. Så inte bildoften så. Nej, kan det vara jag? Mm. Lovely. Sätter en paus. Väldigt roliga buketter där i rosor. Man kan se. Audi. Jag vet, jag... Det är viktigt att visa hur mycket den kostar. Nej, men gud, har du prislappen kvar på din hals? Ja, jag ser det nu. Hur länge har du haft den? Men det är snyggt, det är viktigt. Ja, ja, ja. Nu håller vi på och tvistar om vem som regisserade My Fair Lady i... Nej, ja, Sound of Music i Malmö. Och den här mannen påstår att det skulle vara Reuner och säga att då skulle nog koreografin varit snyggare. Och jag kommer ta bort det här klippet om det är så att jag har fel. Johan, vem var det som hade regisserat? Heinrich Christensen. Vem hade koreograferat? Miles Hår. Ingen av dem är Reuner. Nej, men jag är dyslektisk. Det är ingen ursäkt. Och det är dags att säga good night till den här personen. Jag ska nu hem och prata in en liten live-grej. Men det här är på den här kanalen. Men det här är det sista jag gör nu, så nu går jag över till min engelsktalande kanal. Adjö. Och nu kan du bara gå för det grönt. Du kan bara gå. Gå. Gå nu. Akta bilen så du inte förstör den. Så. Så. Nu går du ur bild. Du går ur bild. Du går ur bild. Hej, jag är live. Hejsan allihopa. Ursäkta att jag är väldigt svettig. Jag kom precis innanför dörren. Jag har varit och sett Fröken Julie på Dramaten. I regi och... Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man med? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite gladare. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.